Och välkommen till Hermes TV. Här ser vi bakom oss den nya studion. Och nu ska vi snacka lite med Ludvig Larsson och Lukas Nilsson efter träningen. Vad säger du träningen, Ludvig? Bra, mycket tempo. Vad säger du om träningen, Lukas? Ja, det är mycket rolig träning. Vi kör mycket spel i slutet på straff. Hur känns det att få en pärla Simon Santos? Ja, det är lite roligt här. Dragningen då, jag känner mig ganska nöjd med den. Vad säger du den? Ja, jag fick till lite det där med... Lukas då, vad säger du om dina prestationer? Jag fick av några stycken idag tycker jag. Och fick bara skott på mål. Satt på straffar. Vad säger du om själva träningsveckan nu när den börjar ta slut? Nej, det är ju matcher som kommer nu mot helgen. Kan du berätta lite om lördagens match? Nej, jag vet faktiskt ingenting om matchen. Vet du vilka vi möter? Ja, Frosta. Ja, vad säger du om dem? Nej, jag har inte mött dem tidigare så... Tror du får vara med och spela, Lukas? Nej, inte riktigt den tror jag inte. Alltså, vi sträcker till lite faktiskt först tror jag. Ja, det var allt för oss. Vi tackar så mycket. Kul att ni kollar på oss. Hej då.